Ja, det är ju alltså klart nu att Oskarshamn går vidare till SHL och det är därför folk är så glada, kan vi säga. Och vi fick höra flera tal där på scenen, bland annat landshövding Thomas Karlsson som sa att svenska bragdguldet borde gå till er. Han öste beröm över hockeyspelarna. Ja, men det är klart han gör. Det här är ju en bragd i sig. Sen om man ska få bragdguldet eller inte beror på vad det finns för konkurrenter såklart. Men det här är en enorm bragd när man jämför nummer ett spelarbudgeten. Tror du de har chans att få det? Nej, det beror på vad de andra är. Det här ska ju kunna hända, så att det är ju inte en bragd i så att man inte någonsin hade kunnat tänkt att ett lag som Oskarshamn skulle kunna gå upp. Men det var ytterst få som trodde på dem. Jag trodde absolut inte de skulle gå hela vägen. Så att de har gjort en bragd. Sen är ju bragdguldet i förhållande till andra. Just det. Ja, vi ska ta och titta på vad som händer i Oskarshamn. Det verkar ju som att festen fortsätter. Som ni ser så pågår festen för fullt i Oskarshamn och kommer säkert att göra det resten av den här kvällen, kan jag tänka mig. Och med det så avrundar vi den här sändningen och säger tack till er som tittat. Och tack till dig också, Maria Roth, för att du kom hit och pratade om Oskarshamn som alltså tagit sig vidare till SHL. Vi fortsätter att titta på de här härliga bilderna och säger tack. Can't be.
betyda för kommunen tror du? Det sätter kommunen på kartan, säger du? Ja, men jag tror det här betyder jättemycket. Vi pratar mycket tillväxtstrategi och tillväxt i den här kommunen. Och det här är en viktig del för vår satsning för att bli större och starkare in i framtiden. Och vad händer nu innan de närmaste? Du firar vidare här och sen? Ja, nu firar vi några dagar och sen börjar vi planeringen för det här för att kunna möta de krav som vi vet kommer ställas på oss och klubben. Men vi löser det här tillsammans. Vi har en jättebra dialog med klubben och med kommunen så att det här kommer vi fixa. Hur mycket har du följt hockeyn? Vad är ditt hockeyintresse? Har du ett genuint hockeyintresse? Mitt hockeyintresse har ökat med tiden den senaste året, ska jag säga. Ja, man tänker det, att det kan komma fler bli intresserade av hockey och det som rör sig runt idrott nu när det här händer. Vad tror du? Ja, men jag tror det, att det ökar intresset helt klart. Ja, vi tackar ja, det är jättebra där. Okay. Det börjar gå mot slutet här, men...